Hej, jag heter Lars. Nu står vi i vimlet av Restoration Show. Jag tänkte vi ska gå runt och kolla vad som händer här och vad man tycker om det. Hallå grabbar! Har ni bytt motor? Ja, det är den nya motorn nu. Är det det? Ja. Ja, det ser jag faktiskt. Ja. Vad är den gamla då? Den är hemma. Ja, jag lyckas köra hem den också. Ja, jag ser det här är fint och det här är också väldigt snyggt. Passar väldigt bra där. Men har det gått bra att byta under tiden? Ja, det har gått bra. Ja, tycker folk det är kul att se när ni jobbar? Ja, många som varit och pratat. Ja, det skulle jag tro. Det är trevligt. Ja, jättekul. Herregud, det var inte lätt att ta sig fram här. Micke, hur går det? Det går jättebra. Vad gör du här? Jag håller på att montera ihop en pumpakåta. Okej. Det börjar nu. Bra. Trevligt. Kompakten står där. Jag kommer inte längre. Det är Nej. slut på vajrar och allting. Okej. Nästan Det färdig. är kaos. Är det det? Men det är roligt. Så nu är det roligt. Ska vi sätta upp lite nylackerade grejer. Ja, vad kul. Jag har fått ett jobb av en kund där och han har lämnat mig delar och så hjul och massa burkar med skruvar och dylikt. Hallå grabbar. Hur går det här egentligen? Det går alldeles utmärkt. Det gör det. Vad trevligt. Jag är praktikant idag, men det Ja. går bra det också. Hallå Märsamannen. Vad gör du här egentligen? Jag polerar. Jag tycker du verkar lite trött nu. Du var lite piggare förut. Ja, och idag är det lite segare. Okej. Detta är tredje dagen. Ja, tredje dagen. Ja, det känns... Ja, det känns bra, men körigt ändå. Det är mycket folk. Ja. Ja. Renare invändigt också, eller? Ja, lite. Vi spelade ut lite polermedel, men Jaså. det var ju bara vad han såg ut. Det här funkar ju jättebra. Ja, det gör det. Härligt. Göran då, hur går det för dig? Jag försöker renovera dörrsidorna Ja, och det har gått jättebra. ja trevligt. Hej Hans. Hej. Vad gör du för något? Ja, som Christian sa, det är som ett obduktionsbord det här. Vi håller på att obducera en motor. Ja. Hur mår motorn då? Patienten behöver en del omvårdnad faktiskt. Ja, det är så. Så är det, men att det har klarat sig väldigt bra. Men det är inget mord som har begåtts? Nej, inget mord. Nej. Inget övervåld. Nej, det är bra. Hallå Sandell. Vad gör du? Ja, försöker få lite liv i det här gamla Åbäcket. Ja, får du det då? Nej, det vet jag inte riktigt, men jag gör i alla fall ett tappert försök. Ja, vi fortsätter bortåt här. Och här står det ju så vackert Ladies Only. Och sen står det Järnens goda gubbar och hej, jag heter Lars. Det är ganska trevligt så vi får gå in och kolla vad som händer. Ja, men här är det ju en fantastisk Ladies Corner. Ja, jag ser nästan det. Det är bara tjejer. Ja. Ja, dricker ni te? Ja. Ja. Var smakar teet bra? Ja. Och var kakan god? Ja, men vad bra. Ja. Härligt. Ja, vad trevligt och jättefint är det. Tack så mycket. Ja. Tjena, vad gör du för något? Försöker att få en stång mellan ratten och styrsnäckan. Jaha. Och ska man ha den stången till att dra en kabel eller? Sjuan och X-kon och det, de har ju blinkersen i ratten. Och eftersom vi ska använda bara Mach 7-grejer så vet du vad Bergström vet vad vi hade ju tänket där att vi ska göra nu så original som möjligt. Ja, just det. Hallå Melvin. Hej. Vad gör du för någonting? Jag ska sätta dit gagereglaget. Ja. Är det roligt här? Ja, det är jättekul. Här är mycket folk. Ja, vad trevligt. Vad har du fått gjort sen i fredags då? Jag har fått ihop tank, skärmar, sits, batterihållare. Jag har fått ihop ganska mycket faktiskt. Det blir jättefint. Ja, tack så mycket. När jag såg den senast så var den grå. Ja. Nu är den en färg till. Ja. Ja. Ja, det funkar bra då, så det är roligt. Ja, det är jättekul. Vad är det som händer här? Här ordnar vi lite kopparplåt. Alltså du, vad ska du ha den till då? Den ska vi ha... Ska vi kalla det torpeden eller vad ska vi kalla det? Tycker du? Ja, snyggt. Så det får väl vara så mycket som möjligt som länker och skiner. Ja, det är jättefint. Så, koppar och mässing satsar vi på här. Mm. Finns det någon Jeremias här? Tjena, vad gör du? Jag byter växellådsolja. Ja, går det bra då? Ja, men det går fantastiskt fint. Ja. Är det ett bra ställe att göra det på? Det kunde inte bli bättre faktiskt. Nej, det är varmt och skönt och många människor har rådfråga om man har några frågor och sådär. Exakt så. Ja, det är härligt. Rickard Olsson heter jag. Ja, vad gör du här? Jag är här på Restoration Show för att visa hur man svetsar på en hundkoja. Ja. Eller 2 stycken i det här fallet. Det är då. jättebra. Tycker folk det är roligt? Ja, de tycker det är jätteroligt. Ja, det är bra. Både unga och gamla får jag säga. De kommer hit och frågar lite frågor om hur man gör och vissa är bara nyfikna på det som händer där i maten. Hej Dan, har du några bra svar idag? Hör du inte vad jag säger? Nej, det var inte Dan. Det måste vara någon liknande. En dubbelgångare. Tjena Emil.
Vad gör ni här? Här håller vi på med Olofs A-Ford. Och det ser alltid glad ut. Ja, men det är ju roligt det här. Ja, det är det va? Ja. Hej! Vad gör du för något? Nej, vi håller ju på och sätter upp den här epatraktorn här. Ja, och vem ser den? Det är ju Mackan Garage. Det är ju hans dotter Isa som har den. Ja, just det. Och vem sitter där inne? Är det Isas mamma? Ja. Hej! Hej! Vad gör du här? Ja, just nu sitter jag och putsar såna här. Wow. Kromdetaljer eller vad heter det? Ja. Vi försöker färdigställa en folkabuss. Ja, hur går det? Det går bra. Ja. Det kommer ju folk och ska prata med en. Ja, det är så va? Och jag är en av dem. Ja. Så det går långsamt framåt då? Ja, det går långsamt framåt. Men man ska skynda långsamt med såna här saker. Ja, det ska man göra. Man ska ha roligt också. Absolut, och den är fantastiskt fin. Ja, den är vacker. Vad händer här nere? Axel har polerat bilen i olika steg så det är väl bara ett steg kvar nu. Ja, det är lackskydd kvar. Jag har precis fått i motorn. Jaha. På plats. Den var inte på plats när du kom hit? Nej. Eller? Nej, det var ju jättebra. Det var ju det stora målet faktiskt. Ja, så målet är uppnått efter 3 dagar på Restoration Show? Ja, sen imorgon är jag arbetslös. Det tror jag inte. Vad gör ni för något? Just nu står vi och kröker lite rör här till luftfjädringen. Ja, till luftfjädringen. Vad spännande. Ja. Så det är sånt man gör här på Restoration Show? Ja, bland annat så kan det bli lite sånt. Ja, hinner det med något då? Ja, men det tror jag. Ja. Vi förväntar oss nog att göra färdigt det idag. Det har varit fullt ös runt bilen hela tiden. Ja. Jag brukar säga det, så mycket som jag har pratat de här dagarna har jag aldrig pratat hela mitt liv. Oj. Då kommer du vara hes på tisdag då efter det här. Det lär jag nog vara. Ja, men det är skoj. Vi står här i verktygsbodens monter. Skruvar lite. Ja. Lite allt möjligt. Är det roligt då? Det har varit jätteskoj. Det har varit det? Ja, det har varit jätteskoj. Får man energi till att fortsätta göra färdigt projektet? Ja, förhoppningsvis får man det. Man fick energi innan när man blev medtagen till detta så fick man energi för att fortsätta bygget. Så nej, jag hoppas att jag har det så det fortsätter. Ja, det tror jag. Det brukar vara så. Man får inspiration. Hej! Hej! Vad gör du på Restoration Show? Ställer in en framvagn, eller jag tittar på när någon annan ställer in en framvagn, rättare sagt. Okej, just det är nu i alla fall. Är det du som ställer in framvagnen? Ja, det är det. Ja. Så att, vad har du för verktyg till det? Ja, men du använder ju skinsats. Aha! Och så lite spärrskaft och hylsa. Och Hampus, ska han köra med den här bilen hem tror du? Nej, det är faktiskt jag som får den äran. Ja, det är därför du ställer in framvagnen. Hela vägen hem ska jag få åka. Hur långt är det? Det är upp till Sundsvall, så det är 8-9 timmar. Häftigt. Och du börjar ikväll? Ja, jag tänkte det. Får vi se om vi tar oss hela vägen. Ja, det gör ni garanterat. Ja. Lycka till! Tack! Hej, hur går det här? Det går bra. Det gör det? Det går framåt. Trevligt. Är det roligt? Jo, mycket. Ja. Det är många som säger varför. Ja. Det är det jag får. Det är bara en gammal fiesta, men då får man förklara varför. Ja, just det. Och vad säger du då? Ja, för att det här är så pass ovanligt. Ja. Det är bara 1 av 15 kvar i världen av det här. Eller det är 15 kvar nu. Ja, men en av dem som är vänsterstyrd. Ja, just det. Så det är det som gör den här bilen värt att rädda. Hej! Vad är det som händer här? Vi håller på att skära ut uttaget för originalhögtalaren i bak. Men högtalaren var lite stor så vi får skära ur lite i plåten för att få in den. Ja. Är det det ni har jobbat med i helgen? Satt in högtalare? Lite högtalare, ja. Egentligen är det lite plåtjobb, men ja. Ni tycker ljudet är viktigare? Ja, vi tycker ljudet är viktigare. Vi håller på att polera lite navkapslar. Ja, ni har gjort massa grejer. Ni har ju blästrat också, såg jag. Ja, jag kan visa hur det blev. Ja. Så här blev det ju. Ja, just det. Det blev ju superfint. Ja. För de var ganska anfrätta innan. Ja, de var ju det. Ja. Så, jättebra. Ja. Kanske är många som letar efter sådana här bilar nu då? Ja, och många vet ju att det är en ovanlig bil. Ja, just det. Men många har kanske haft en pappa eller själva haft en. Så att, ja. Man tycker det är skoj att ni är med. Ja, det är kul. Jättekul, det tycker jag också. Ja, tack. Ja, vi har riktat en bula i dörren. Ja, häftigt. Spacklar och slipar lite. Ja, men det ser lovande ut. Ja, det ser mycket bättre ut än det gjorde i morse när vi började rikta. Ja, just det. Ja, det var 2 ganska fula märken. Ja, alltså nu när vi inte kunde komma så mycket längre på karossen. Nej, så har du börjat med framvagnen. Så vi vill göra ordning framvagnen, försöka göra rent och kanske prova checka den vattenbläster när det är lite rent då, för man vill ha rena grejer där, vad jag förstår. Eller hur? I alla fall börja avfetta det. Ja. Det hade ju inte varit så dumt kanske. Det är ju, det kan ju vara bra. Så
Men den gick att få isär den andra. På det. Precis. Men då ska du gå till Gärdensgubbarna för de har ju smådelsrätten Ja, där. exakt. Vi ska ta det. Hej, hej. Vad gör ni för någonting här? Vi plockar ihop en Formel V-bil. Okej. Men jag tyckte ni plockade isär den förut. Igår kväll, ja. Och så vi plockar isär på kvällen, plockar ihop på dagen. Okej, det är så man måste göra. Ja, publiken måste få sitt. Ja, det är helt rätt. Har det varit roligt? Det var jättebra intresse. Ja. Så det är över förväntan. Ja, vad kul. Dagarna har gått fort då? Ja. Trevligt. Det var jättebra. Det har varit superkul. Alla drömmar är uppfyllda. Härligt. Och bilen glänser? Bilen glänser. 12-volt-systemet funkar, ny inredning och den blänker satan en 73-årig gamla, eller lacken från 73. Ja, precis. Häftigt. Vi håller på att fylla växellådsolja här. Okej. Ja. Är det det ni har gjort hela helgen? Nej, vi har hunnit med lite annat. Vi har lagat laddning och vi har bytt en kylplåt och kopplat lite el och gjort ett fäste till bromsljuskontakten. Så vi har hunnit med mycket faktiskt. Det är perfekt. Men det tog 2 dagar. Besiktning snart då? Det är klart. Det är klart. Den är i trafik och härligt. Helt färdigt. Ja, så det är bara lite ökad driftsäkerheten. Bara köra hem nu då? Ja, men jag vet inte om jag hinner. Nej. Det tar väl några dagar misstänker jag. Tycker du om detta? Det här, och det är jättekul här. Det var vår första gång och det var overwhelming på engelska. Det var så mycket intryck. Så kul att träffa så mycket folk. Han jobbade med maskiner där tillsammans med Betchat. Så det, trevligt. Det var så kul. Ja, det här är väldigt fantastiskt för oss. Tack så mycket. Vad är det som händer? Jag skär lite glas, bara lite lamellglas. Det ser lite farligt ut, det brinner ju. Ja, det måste jag göra för att smälta plasten emellan. Jaha, det är plast emellan. Ja. Det är därför du gör så. Ja. Coolt. Här håller vi på och monterar ihop och renoverar en BMW-motor. Okej. Vi stötte på lite problem här idag så vi fick flytta alla lager till det gamla blocket. Nej. Så vi fick börja om från början så vi har renoverat 2 motorer kan man säga. Ja, men det är perfekt. Ja, då är det bra show liksom. Ja, precis. Ja, det är superbra. Alla som har varit alla dagarna har fått se samma saker egentligen med renovering och nya lager och kolvar. Men det är olika publik så det gör ju ingenting. Så är det. Nej, det gör ingenting alls. Det är roligt. Men förhoppningsvis så får vi lyfta i den i bilen idag. Men det är det som är planen? Det är planen. Ja. Blir det uppstart också? Vi hoppas det. Ja, vad roligt. Och det är väldigt så gött med för att jag har haft alla verktyg till den och kunna bara stå och sitta och skruva upp allting. Ja, det är kanon verkligen. Ja. Så, och publiken, har de hejat på eller? Ja, många som har kommit och ställt frågor och hejat på och velat att man ska bli färdig och hoppas att man blir klar. Många som vill se hur det går på måndag. Ja, det är klart. Det är roligt. Ja, får du säga till när du ska starta så kommer vi att filma. Ja, jajamän, det ska jag göra. Ja. En applåd tycker jag.